När jag körde där så landade en av på mig, så hela här och jag... Det är Sverige som direkt går i anfall och det går hela vägen. Och vi sätter 5-0 i matchprotokollet. Ett hyfsat bra läge för en målspark. Vi har Norge som spelar av. Norge är anfall. Fortsätt anfall. Och bollen är fortfarande, var aldrig utanför planen. Spelet är igång. Norge spelar brett. Norge fortsatt i anfall. Och där var han nere. Och Norge reducerar. Vi ska se om Norge har bättre lycka med målsparken. Ett svårt läge. Läge här. Den här avspark gick alltså inte tillräckligt långt. Sverige tar över bollen, går i anfall. Och det med besked. Frågan går det hela vägen. Ja, det gör det. Sverige utökar till 10-5. Och också med ett bra läge för målspark. Och det ska ni veta att nu börjar det kännas i benen. När det är tredje matchen för eftermiddagen. Det är ofantligt med meter man löper under dessa 2x7 minuter. Den var korrekt. Och Sverige utökar ledningen till 12 mot Norge 5. Gränsfall att den här målsparken också var kort eller fel avsparken, men den var korrekt, men det är däremot sekretariatet har lite jobbigt här nu på eftermiddagen, men det är klunga som ni ser. Hörna har hittills inte utdömts i rugby vad jag vet.
klungan. Är gjord, bollen är ute och Norge anfaller! Och där är försöket i backen. Norge reducerar. 12, Norge 10. Så vi ser hur målsparken går. Det är mycket spännande. Den var korrekt. Vi har sett mycket spännande resultat. Det är 12 lika. Och det är tid 5.54. Det är fortfarande tid på första halvlek. Och eftersom Norge gjorde försöket så sparkar de också av. Gör så här. Bollen är ute. Sverige tog ut den och Norge väljer att göra ett snabbt inkast. Bollen är i spel. Norge anfaller. Sverige har tagit över bollen. Han faller och går i mål. Och så får han orka hela vägen. Och det tror vi. Och där är bollen bakom försökslinjen. Och det betyder att Sverige utökar till 17-12 och nu ska då målsparken göras. Var det okej? Sverige snor bollen förtjänstfullt. Och här är det spring på alla möjliga håll här. Och det är försök. Skriver 24 i målprotokollet för Sverige, men det är också en målspark kvar. Sekretariatet vill ha bekräftelse om den målsparken var korrekt. Det var den. Och vi har 26 för Sverige och det är 12 Norge. Och här verkar det lite yrvaket i norska laget. Sverige snor åt sig bollen och gör försök. Målspark som inte var helt, som inte var korrekt. Mm.
Vi har tid på 2:30 cirka och Sverige sparkar av. Klunga dömd. Och det är Sverige som sätter in boll. Det är en tappad boll framåt från Norge. Och där är bollen igång. Bollen är ute. Sverige är anfall. Där är det frustrerande med att bollen ibland studsar ur händerna. Det betyder att det blir en klunga och det är Norge som sätter in bollen i klungan. Där är bollen ute, Norge är i anfall. Där får Norge en straff dömd till sig. Den tacklingen kom för sent när spelaren hade släppt bollen. Man får alltså inte tackla en spelare som inte har bollen. Man måste ha bollen för att kunna vara tacklingsbar. Norge får därför en straff och Sverige backar 10 meter. Norge är i anfall. Norge döms spelare nummer 3 får gå på bänken några minuter. Och det är försök. Bra målspark men inte helt korrekt. Ställningen är alltså Sverige 36, Norge 12. Klockan är 6:12 och Sverige sparkar av. Match igång. Norge går loss och gör försök. Det är försök dömt. Det är dömt försök för Norge och nu är det målspark. Den var korrekt. Men Norge reducerar alltså till 19 poäng mot Sverige 36. Och som ni ser så händer det mycket saker även bakom mållinjen. Men det betyder alltså att bollen är i spel. Det är match och man är tacklingsbar.
Och där åker bollen in på kommunens område nästan. Och matchen är slut. En bra kamp om norrmännen, men Sverige gick vinnande ur. Sverige 36, Norge 19. Laven tackar varandra. Och vi ber att både herrarna och damlandslagen kommer ut och ställer sig nära läktaren på 5-meterslinjen. När de har tackat varandra här. Så ska vi ha en prisutdelning.